Vem fan tror jag att du tittar på? Inga reella perspektiv. Ja, du, ingen vet vad jag kan hitta på. Helt utan gränser. Och med mitt psykotiska syn. Tror jag att jag är intellektuell? Nej, du tittar på ett riktigt jävla svin. Söndermedicinerad. Vad sägs om min gammal hel i rakbladsduell? Så jävla